Välkommen till en releasekonsert i Betlehemskyrkan i Göteborg. Du som följer detta har kanske gått in på en YouTube-kanal, kanske på en Facebook eller på Libris hemsida. Det är nämligen så att vi sänder den här releasekonserten ikväll på tre olika kanaler. Det är då Betlehemskyrkans kanaler, YouTube och Facebook. Och så har Libris, som är bokförlaget bakom den här boken som vi ska ha i centrum ikväll, de sänder också detta på sin hemsida. Vad roligt att ni finns med oss här den här kvällen. Du har precis fått lyssna till en stråkkvartett som heter Omorfia. Och vem vet, kanske du redan har lyssnat på dem idag. De fanns med på förmiddagen på SVT:s gudstjänst tillsammans med Robert Eriksson, som är vår författare ikväll. Men nu är vi här och nu ska vi ha den här boken då i centrum. Stråkkvartetten Omorfia består av Malin Bokvist, Karin Wiberg, Fredrik Müller och Miriam Simonsson. Och jag skulle vilja säga, man ska ju i musikaliska termer säga den som har gjort arrangemangen, och det får vi väl säga då. Men jag skulle också säga den musikaliska finessen står Per Bokvist bakom, och idag är han med bland våra fantastiska tekniker och sköter ljudet den här kvällen. Stråkkvartetten Omorfia kommer förstås tillbaka under kvällen. Men nu ska jag be att den som är författare till boken som gör att vi överhuvudtaget är här ikväll kommer fram till mig, Robert Eriksson. Välkommen. Tack. Till Betlehemskyrkan. Tack så mycket. Känns det som en ny miljö eller? Ja, det tycker jag ändå. Det känns som en ny miljö att få stå här med dig en söndagkväll, ja, och få starta med stråkkvartett. Ja, det är fantastiskt. Det är lite stort ändå, tycker jag. Du, Robert, du är ju, varför jag frågar varför det känns nytt är ju för att du är föreståndare och pastorföreståndare här i Betlehemskyrkan. Men du är ju också sångare, musiker och författare. Det här är en av dina böcker som är precis ny och som vi gör reklam för här ikväll. Som heter Leva eller överleva, om konsten att släppa taget. Och det är ju Libris förlag som ger ut den här boken. Grattis till en både vacker och innehållsrik bok. Jag har ju fått chansen att läsa den, som ni andra kommer att få så småningom. Du, får jag börja med omslaget? Vem har gjort omslaget till den? Det där tycker jag är lite spännande när det gäller böcker. Hur vi, ja, liksom, det är en konstnär och illustratör, ja, som heter Maria Mannberg. Hon bor här i Göteborg. Ah. Och jag var hemma och drack kaffe hos henne och fick lite vetebröd. Och träffade hennes hundar. Och så satt vi ner och samtalade om vad är det här för bok och vad kan det passa för omslag och sådär. Så att det var en kreativ process. Har du med dig dina förslag? Har du med dig bilder eller var hon den drivande? Jag tycker ibland så bara, vi bara ser ett omslag så fastnar vi för det. Eller tänker, ja, vad kan det vara? Och den här var så här varm direkt. Och det kan vara lite spännande att veta hur går det till? Först och främst så hade jag frågat några stilsäkra vänner och bett om, kan jag få några förslag på omslag? Mm. För det där är ju en ständig huvudvärk. Hur ska man göra något som funkar och som känns tillgängligt och sådär? Så jag hade med mig flera papper med omslagsförslag. Men så pratade jag nog mest om vad jag inte ville se. Mm. Det är nog frustrerande, kan jag tänka mig, för en formgivare. Men jag berättade om allt jag inte ville ha. Och så skapade hon ett antal förslag. Och jag tycker den där blir väldigt fin, levande. Lite är det lite levande, som, det är det lite så när man går till frisören. Att man
tycker är lite jobbigt och säga nej, men det där tycker jag kanske inte blir så bra. Eller? Ja, men visst är det så också från början. Ja. Att jag säger, så där vill jag inte se ut då. Ja. Och så. Nej, men risken är ju stor att inte tycka om det. Mm. Men jag tyckte om det där omslaget. Ja, jag tycker den är underbar. Och vilken är det i ordningen som du har gett ut? Det är den femte boken på Libris förlag. Och så har jag skrivit ett antal antologier om gudstjänst och allt möjligt. Utöver det. När en bok börjar komma till, kan inte vi säga lite om hantverket så här i början av samtalet? Vad som gör liksom att man får tag i det ärendet? Vad är det som blir att du tänker, det här vore väldigt intressant utifrån att du har skrivit fem böcker? Du måste ha varit på olika ställen i ditt liv för de här olika böckerna. Ja. Jo, det har ju med livet att göra. Allting växer ju utifrån ens egen livsprocess. Så den där boken handlar ju om allt jag inte har förmåga till just nu i livet. Så har det varit med alla böcker. Alltså, ja. Skriver en människa väldigt mycket om vila till exempel, så är det i regel en väldigt forcerad person. Så det är ungefär så det funkar. Ja. Så skriver jag mycket om att släppa taget, så kan ju alla lista ut vad jag har problem med. Och jag bjuder gärna på det, för jag tänker att som pastor och om jag får kalla mig författare, så handlar det ju ändå om att kanske inte dela de öppna såren, men dela ärren. Dela det som har fått läka, men som är en fortsatt bearbetning, och utgå ifrån det. Och det har jag gjort också i den här boken utifrån där jag är just nu. Mm. Men sen är det ju också så, jag predikar ju jätteofta. Mm. Och ibland märker jag hur vissa teman slår an någonting. Mm. Att det är många som säger, det där har jag tänkt på, eller det där berörde. Och det leder ofta vidare. Och det överraskar också väldigt ofta. Ja. Vad det är för någonting. Det går inte att förutsäga. Men det är ju så spännande att få tala över någonting och märka hur vissa saker slår an. Och det kan leda till en bok. Verkligen, och det har du gjort för flera tillfällen. Och den här tycker jag är en bok som vi ska få borra i ikväll, men också vidare. Hur får man tag i den här? Om vi börjar liksom i det där praktiska lite med den här boken, omslaget, hur det går till, det har vi tagit. Men hur får vi tag i den i denna tid där vi inte nu har en fullsatt lokal med release och fest efter och lång ringlande signeringskö som ju är fantastiskt att uppleva någon gång? Vi har ju inte det idag. Så hur får man tag i den? Dels så på grund av läget så kände jag att det är dags att göra en ljudbok. Jag lyssnar ju själv så mycket på poddar och ljudböcker. Så det var väldigt roligt att få tillfälle att läsa in den själv hos Marcus Sigvardsson, en församlingsmedlem här som också driver en studio och som spelar in mycket ljudböcker, som generöst gav av sin tid för att det skulle bli möjligt. Och det är ju faktiskt fantastiskt kul att på ljudbokstjänster eller vad man än nu tar del av sin ljudbok så finns den där att lyssna på. Jag tänker att de flesta av oss idag har böckerna också väldigt tillgängliga överallt. Det är bara ett klick bort. Ja. Men som du kommer säga flera gånger så gynnar din lokala bokhandel. Yes. Det är det vi vill slå ett slag för ikväll. Men ljudboken är ju jättekul. Jag fick en respons från en som hade lyssnat och som sen sa det där exemplariska. Ja, nu måste jag köpa boken också. Yes. Precis det, så jag kan stryka under lite, sa hon. Och det var ju kul att höra att åtminstone hos en så gick ljudboken in och blev till ett behov av att läsa vidare och reflektera vidare. För ljudboken försvinner ändå rätt snabbt. Sådär. Det är svårt att stanna upp och reflektera genom att bara trycka på paus. En bok är ju oslagbar. Jag vet inte hur många gånger när jag har lyssnat på ljudboken att jag försöker gå in och göra en sån där skärmdump, vet, fota där jag tycker att det var ett bra citat, men det blir aldrig samma som när jag nu har den här och stryker under. Så att ljudboken och sen gynna lokala bokhandeln för att få tag i den. Kan man samtala med fler om den? Bokcirkel eller ska man? Studieförbundet Bilda har gjort en bokcirkel faktiskt utifrån boken. Som vi börjar använda här i församlingen nästa vecka.
Så det går jättebra att anmäla sig och gå med i en studiecirkel. Hur gör man det? Gå in på betlehemkyrkan.se och där finns all information om de här bokcirklarna. Det är inga jätteambitiösa cirklar, 4 tillfällen för att på något sätt via Zoom möta nya människor eller kända människor i någon sorts verksamhetsgrupp, eller så kanske man vill vara med i en ny grupp. Och det kan bli ett frö kanske till en längre gemenskap och ytterligare bokcirklar. Men det är jättekul att Bilda har valt att arbeta med det materialet. Jättefin bokcirkel med reflektionsfrågor och föredrag och allting digitalt. Så det är en möjlighet. Men kan man hamna liksom med 60 personer eller blir det grupper? Delar någon upp det? Eller? Det är ungefär som en vanlig bokcirkel. Kan man vara upp till 8-10 personer och en ledare för gruppen och så. Ja. Så det är en möjlighet. Och sen avslutas ju varje kapitel med en reflektionsfråga och några rader. Så att den som vill stanna upp ett tag innan nästa kapitel kan formulera sin egen fundering och sådär. Det såg jag, för jag tänkte precis på det, att jag skulle vilja fråga det, varför den kom just nu. För det är ju en bok som görs i reklamen inför fastetiden i kyrkan, alltså tiden innan påsk. Så har vi ju en tid på 40 dagars fastetid där vi ofta letar efter ett material som man kan ta med sig in då. Säg någonting om vad som gjorde att denna blev viktig in i fastan. Fastan är ju en tung period på ytan. Det handlar om att rannsaka sig själv och blicka inåt. Men kanske framförallt fokusera på vad som verkligen är viktigt och inte bara lite lagom viktigt. Det viktigaste före det viktiga. Och många upplever att fastan är så kärv. Jag avstår kanske saker för att hinna landa i det mest centrala, i min tro kanske, i mitt liv. Men att packningen blir lättare fast det är en väldigt på ytan tung period. Och boken behandlar just det här. Att allt det som vi trodde vi ville undvika, det är det som leder till djup glädje och till djupt liv. Så därför så är det en bok som passar väldigt bra under fastan, och den bygger också på fasteberättelserna och de här påskhändelserna med kvinnorna som stannar kvar hos Jesus. De här fantastiskt vackra berättelserna om kvinnorna runt Jesus från död till liv och så vidare. Så den behandlar ju allt det som fastan och påsken behandlar. Du har, tycker jag, ringa in ganska starkt i den här kvinnornas betydelse i det där du precis sa, som jag tycker i sig är en väldigt spännande del av boken, att kvinnorna står kvar i det som också är sorgen. Jag avslöjar ju lite, kan man väl säga, om hur historien har förvanskat berättelserna om kvinnorna runt Jesus. Och också i Bibelns själva berättelser så finns en ambivalens kring att lyfta fram kvinnorna. Och det där skriver jag en hel del om. Och ja, det är väldigt intressant. Men kort sagt kan jag säga att då alla andra försvinner runt Jesus så stannar kvinnorna kvar. Det är som att de har förmåga att leva i det ofärdiga, att inte ha svaret. Att till och med kunna leva på förlorarsidan. Ja. Vi hörde till honom som dog. Men vi stannar kvar och ser vad som händer. Vi sörjer, vi tar hand om tillfället. Vi springer inte därifrån. Och det handlar ju om att kunna släppa taget på många sätt. Ja, jag tyckte att det var så fascinerande hur du liksom ringade in det. Jag ska citera utifrån, det är ju 6 kapitel förutom prologen och epilogen. Alltså startkapitlet, ärendet, och så epilogen, tröskel, erfarenhet. Så är det 6 kapitel som handlar om sorg, öknen, årstider, slöseri, överlämna och trädgårdsmästaren. Det finns ett citat av Gunnel Wallqvist i början av den här boken som känns som den går som ett röd tråd igenom och som förmodligen du har burit i ditt liv och drabbats av. Annars skulle inte ligga så nära här, som är så här. Släpp taget. Lossa greppet.
Våga befrielsen i icke-vilja. Våga ta emot din fattigdom. Vila äntligen fri att avstå. Det finns ju i det som både du och jag mött i den andliga vägledningen ett ord som heter att bli indifferent. Alltså någon sorts helig likgiltighet. Att kunna släppa och bli fri. Inte liksom blåhålla saker som jag tycker att du har fångat här. Det är så otroligt vackert, viktigt och så oerhört svårt. Är det något av det du vill liksom bena ut eller bara sätta ord på utifrån att du tog de stroferna, liksom den dikten som en start? Ja. Jo, det är ju så svårt och det är ju en livslång resa. Det är ju inte någonting vi ska bli klara med eller ett projekt vi ska klara av, utan jag ser det som att Gud lockar oss ut på en livsresa. Och så får vi följa med. Mm. Och en hel del då vi har gått ett tag handlar om att inte hålla om saker så hårt. Och då gäller det både Gud, andra människor och ens egna drömmar. Det kan ju vara så att vi håller väldigt hårt om en viss gudsbild där Gud måste vara den där som ordnar till allting. Eller min medmänniska måste vara allt för mig annars. Eller den där drömmen i livet måste gå i uppfyllelse, annars vet jag inte vad jag tar mig till. Och allt detta gör oss på sikt olyckliga. Fast vi tror att ja, men jag riktar ju bara all längtan till något viktigt, så behöver vi denna indifference. Och likgiltighet är ju ett ord som kommer nära, men ju inte riktigt, för det är ju lite svåröversatt, ja, eller hur? Det blir som lite negativt. Ja, för det är inte negativt alls. Nej, det är ju någonting... En befriande sak att inse att ingen människa behöver vara allt för mig. Och jag kan hålla lite löst om mina drömmar och se, tänk om Gud och livet vill mig ännu mer väl än vad jag kunde tänka ut på egen hand. Och för att upptäcka det behöver jag släppa taget. Men du, jag tänker att detta blir ju angeläget för dig, ärendet med sorgen och vemodet. Säg någonting innan vi får lyssna till mer och borra lite djupare sen om sorgen, som hur du själv har liksom erfarit det. Hela den här boken handlar om sorg. Ja. Och det var en bok. Först läste du ett citat och nu är det en bok. Alice Miller, en terapeut, psykolog, skrev en bok som heter Det självutplånande barnet och sökandet efter en äkta identitet. Det är ingen bestsellertitel, men det är en fantastiskt bra bok. Och där skriver hon några ord som jag har burit med mig och som faktiskt är upprinnelsen till hela boken. Och jag kan ju bara citera henne då, där hon säger så här... Hon skriver då att det är tid för oss som har levt ett tag. Du och jag, Britta, vi har levt ett tag. Att sörja, att gråta så att själva grunden skakar för oss. Slutcitat. Det är alltså några korta ord bara. Att gråta så att själva grunden skakar för oss. Och ibland är det ju sådär att vissa ord öppnar upp någonting inuti. Det går inte att säga varför. Det här är väl inget speciellt, tycker någon. Men just de här orden berörde mig så djupt vid ett visst tillfälle. Och jag började jobba utifrån det här temat. Kan sorgen vara någonting som låser upp alla våra, så att säga, låsta dörrar inuti? Så det här är en tydlig utgångspunkt. Och då menar inte jag klinisk depression eller psykisk ohälsa som mer behöver vård. Utan den sorg som finns i oss alla. Och det tänker jag har blivit ännu mer påtagligt under föregående år. Att vi bär på så mycket efter 2020 som inte... Ja, vi kanske inte kan uttrycka det ännu riktigt. Vi bär på oro och rädsla. Och många av oss kan nog tänka så här, att om den där sorgen jag ändå bär på kommer upp till ytan, så blir det för jobbigt. Men här är bokens fråga på något sätt, att kan sorgen vara någonting, om jag vågar gå in i den och så att säga öppna sorgedörren, kan det vara någonting som leder till en djupare glädje? Och det tycker jag mig finna i flera evangelieberättelser och i människors erfarenhet
genom historien, och jag plockar fram det. Sorg som en väg till en djupare glädje. Du väger på något sätt sorg och vemod också, att vi bär mer och mer. Jag är ju väldigt stämd i en djup stråk av vemod, men det är ju någonting med skönheten i det också, att se vad man har varit med om och hur livet förändras liksom med åren och så. Ja, precis. Jag tänker med sorgen, är du en sån som har lätt för att gråta eller sitter långt inne? Jag har egentligen väldigt lätt för att gråta. Mm. Så fort jag kollar på tv-program med någonting, jag kollade på Talang i fredags. Det kollar jag på varje fredag. Jag tycker det är fantastiskt. Jag vill rekommendera det programmet till alla. Talang. Nej, men det känns som att efter corona nu så vill alla göra gråtprogram. Mm. Och snälla program. Det är en snäll jury. Alexander Bard är utbytt. Nej, men ja. Det är så här. Och det är fina sånger och vackra ord från juryn. Och jag sitter där och gråter. Så att visst. Men jag behöver just det där intrycket. Så fungerar jag. Väldigt mycket. Musiken har ju alltid varit vägen för mig att känna någonting. Ja. Jag känner någonting då jag sjunger. Jag känner någonting då jag lyssnar på sentimental, vemodig musik som jag nästan alltid bara lyssnar på. Så det är ju min väg. Mm. Men jag har ju också en hel del fastfrusna känslor och sorg som jag tror att jag behöver öppna dörren till. Och det är därför jag skriver hela tiden. Det är också det som är lite poängen med att vara med i en bokcirkel. Inte att gråta kanske ihop, men det kan det ju bli. Men att lyssna på varandras berättelser utifrån att det är någonting som väcks i de här berättelserna du har här. Ja, för det handlar inte om mig, det handlar om oss, ja, och vad absolut. Vi erfar tillsammans. Ett vi har jag fått så tydligt klart för mig de sista dagarna, att det är ett vi i det vi håller på med nu också i den här tiden. Du, vi ska fortsätta om ett litet tag och så ska vi fördjupa oss i några tankar som blir så tydligt väckta i den här boken och som jag tycker är jätteintressanta om årstiderna och någon sorts cirkelrörelse, att vi gör någon sorts resa hela livet i en rörelse eller i ett hjul. Men vi gör det som en liten cliffhanger. För vi ska ta en del till när vi borrar lite till. Nu när vi har presenterat boken lite. Så vi ska först få lyssna på mer sång och musik. Vad är det vi ska lyssna på? Kommer du ihåg det? Nu vill jag sjunga en sång just om att våga lita på att andra människor finns där och kan ta emot min sorg. En sång, kanske en av de finaste tycker jag, av Peter Lemark. Den här sången heter Mellan månen och mitt fönster. Och sen fortsätter vi på det temat med en sång som heter Helig, som finns på en skiva jag och Paul Viktor Börjesson har spelat in, med en text hämtad ur Predikaren. Så det blir lite fortsatt sorgsamma toner nu. Bra, så återkommer vi. Tack. Varsågod. Tänker inte stilla se dig gå isär. Tänker gå ett steg bakom dig, finnas där. Jag är ditt dragblad och din vän, och du en tror. Mellan månen och
mitt fönster finns en bro. Varför spjärna emot? Varför vandrar vi mellan månen och mitt fönster finns en bro. Låt natten ha sin gång, all en tid tar. Det måste regna för att något ska kunna gro. Jag ville också glida bort och suddas ut. Jag gör vackert för mig själv precis som du. Lika rädd för alla rädslor utan ro. Mellan månen och mitt fönster finns en bro. Jag vet hur det känns, för jag har varit där. Mellan månen och mitt fönster finns en bro. Som dimma är vårt liv, som att jaga efter vind. All makt och ära här, den bleknar bort. Våra hjärtan vänds till dig, du är vårt hopp. Står upp för dig.
Stråkkvartetten och Morfia och Robert Eriksson sjöng och spelade för oss. Vi ska fortsätta, jag och Robert, snart med en liten fortsättning på samtalet här. Vi ska få lite nytt ljud bara. Talljudet. Tack så mycket. Tack. Du, nu ska jag vilja få borra i någonting som jag upptäckte när jag läste boken och blev så otroligt glad över. Jag har funderat ganska länge på det här med hur vi beskriver andlig mognad, ett bra liv, att vara lycklig, att hitta rätt, att komma hem, 10 steg till lycka. Alltså vi har ju så mycket sån litteratur som har kommit ur senare åren. Och så efter ett tag så tycker jag man kan bli som lite trött. Och känna att jag orkar inte en sån till med hur jag ska gå från det ena till det andra. Och då är det ofta alltså linjärt så här. Eller så är det ju en stege då till det. Och så finns det ju en sorts andlig ordning som kallas ibland för nådens ordning. Som kom, den är ju gammal andlig tradition. Jag tror att det är Johannes av Korset från början. Och så skrev Ove Wikström en bok om det. Som jag läste 94 tror jag. 95 kanske. Och blev väldigt tagen av de 7 stegen. Inte 7 nycklar som Gunda. Utan 7 steg i den andliga resan. Från att man får en liten försmak. Man hittar in i ett sökande och så småningom kommer man till det som kallas natten. Man har gjort lite upp, alltså gjort upp med vissa saker i sin resa och sen kommer natten, mörkret. Och sen börjar man hitta någon sorts vandring vidare i ett visst antal steg. Då har det slagit mig att det är ingen av alla jag har samtalat med som tror att de inte har varit i natten. Är det så? Ja, jag tycker det är ganska slående att vi alla tänker, jo men den känner jag igen och nu är jag vidare och jobbar här med mitt liv. Och det där är för att jag tror att vi tänker linjärt. Mm. Att vi vill liksom inte tillbaka över den kullen. Medan du nu då ska få ge en liten beskrivning av det som jag kände när jag läste boken. Ganska tidigt så gjorde jag en liten anteckning.
om att detta är en sorts cirkelrörelse. Eller du pratar om årstidernas växlingar, som vi ju alla vet att de kommer och går, kommer och går. Så beskriver du den andliga resan som årstider och att man går i cirklar. Liksom. Berätta hur du tänker om det. Jag hörde ett citat från Thomas Merton, en munk och författare, som talade om det här linjära sättet att tänka utveckling. Kanske i tron, livet överhuvudtaget. Och ett sätt att tänka det linjära är ju att vi klättrar på stegar. Vi talar ju om karriärstegen. Men vi vet alla att i kyrkans sammanhang finns det absolut andliga stegar som vi tänker att vi ska klättra på. Och Thomas Merton sa ungefär så här att du kan klättra ett helt liv på en andlighetsstege och nå toppen bara för att upptäcka att stegen var lutad mot helt fel vägg. Och då jag hörde den första gången så kände jag, oj, det här slog liksom rätt så hårt. För jag uppskattar ju att komma någonstans, att komma vidare, att erövra och ta in. Ja visst, och tänka ändå mentalt att det är uppåt framåt. Ja, det är väldigt, jag ska inte döma någon, men det är väldigt många som skriver det bästa ligger framför. Andra halvlek. Ja, och jag tänker det är också ett uttryck för det linjära, att och det bästa måste ligga framför och jag ska nå dit någon dag. Och här tänker jag att helt annat sätt finns faktiskt i Bibelns stora berättelse, där det är en cirkelrörelse. Där jag inte märker förändring väldigt ofta, men efter ett tag kan jag upptäcka att oj, jag har djupnat. Så jag tycker så mycket om att plocka ner stegen och så tänka att mitt liv är någon sorts process där jag är i en sorts djupnad cirkel. Det kan kännas som jag går runt, men någonstans djupnade. Du har ju någon bild av att det här man kastar ut en pinne i havet och just tänker det, att den bara kom tillbaks, men att det ändå sker någonting för varje gång. Exakt. Och jag tänker att det här är enda sättet vi kan överleva om vi ska mogna som människor och bara inte fly in i nya illusioner, börja klättra på nya stegar. Då måste vi kunna förstå detta och landa i det här. Och det är någonting väldigt nådefullt då. För att jag behöver då aldrig förakta mitt förflutna, det jag har varit med om. Alltså allting blir till någon sorts djupnad erfarenhet som kan lära mig något, som kan föra mig vidare. Men då inte uppåt framåt utan djupare. Och jag tycker om hela tiden det språket som talar om gärna att växa djupare. Och då handlar det ju väldigt mycket också om rötter och så. Så det där skriver jag mycket om. Och då är ju just årstiderna en fantastisk bild för vårt livs växt. Där vi människor befinner oss i olika årstider, i tron och i vår livssituation. Ibland så är det sommar och värme och växt. Ibland är det höst och saker och ting vissnar. Ibland är det vinter. Vi tror att allt har dött, men någon sorts förberedelse för att en ny vår ska spira pågår under vintern. Varje årstid har sin funktion och är viktig. Men vi kan inte forcera årstiderna. Vi kan inte springa före dem. Vi måste följa med i dem. Och så tror jag det också med livets växt och mognad. Och min tillit är ju att Gud leder detta. Det är inte bara någonting som jag måste acceptera och följa med i. Utan jag tror att det finns ett du. Det finns någon som kallar mig vidare att djupna, att växa. Det är ju så fascinerande, har jag ofta tänkt, i det här med årstiderna som är så tydliga. Det är ju så överallt, men där vi lever nu så ser ju vi vår, vinter, höst och sommar på ett sätt då. Och då är det ju ofta så här att vi startar upp på hösten. Att vi går liksom, vi går emot hela skapelseidén med att vi ska ha sån här kick-off, om det nu inte är den här tiden som vi har varit i nu. Och så ska vi vara taggade fram till jul. Och så ligger vi under våren och sen får vi semester och sen kick-off. Det är precis tvärtom mot att tagga ner på hösten.
vissna, att det liksom vissnar ner till en vila i naturen. Och att vi på något sätt är väldigt förknippade med den. Men vi går emot det hela tiden. Och nu har vi fått en tid som är ju just när vi har det här samtalet, så har vi haft nästan ett år helt annorlunda. Det är som att vi har tvärnitat och nu är vi i någon sorts... Ja, vad skulle du säga att vi är för årstid? Om du tänker på den här pandemin och... Ja, vintern som vi upplever just nu, minusgrader och kyla och så. Det är väl någonstans där jag känner att jag befinner mig. Mm. Att jag kan inte se riktningen, det känns mest bara kallt och mörkt. Men jag vet intellektuellt att det händer någonting under vintern. Mm. Och jag kan bara ha en sorts tillit till att men Gud gör något i mitt liv nu. Mm. Fast jag känner mig lite tröttare än vanligt, fast jag har svårt att... se vägen framför, vad allt ska så att säga ta vägen. Så den här situationen lär oss som får nåden att vara friska, att kunna just se, vågar jag säga ja till den här cirkelrörelsen? Vågar jag vara där jag faktiskt är just nu och kanske bli överraskad att Gud gör någonting? Och att det så småningom blir det som spirar också i den andliga våren, men att det behöver den tiden. Jag har tänkt en del på när min pappa fick en cancerdiagnos som var obotlig, så mötte han mig, minns jag, han var en sån här skogs- och naturmänniska, han följde årstiderna väldigt noga och var liksom i dem hela tiden. Och då mötte jag att han mötte mig i hallen hemma i Nås, och så sa han gråtande, slog armarna om mig och så sa han: jag vill uppleva en vår till. Och det fick han, dog sen på försommaren, det här var på hösten då. Han fick den där tiden och så dog han i maj, när det liksom är som vackrast. Och då tänker jag att han var ju som människa i hösten när han dog. Det var vår ute, och det är någonting av den cirkelrörelsen som jag tycker jag upptäcker i läsningen av din bok, Robert, att man kan liksom vara i hösten i sitt liv åldersmässigt och ändå liksom upptäcka våren. Och du har ett par exempel på det som jag tycker är så fina, med en 45-åring, en 70-åring och även den som är 24. Kan inte du bara säga någonting om de där tre? Ja, det är intressant. Du får ihop det här alltså. En 24-årig man eller pojke, vad du vill, som är döende i cancer och som har en sorts insikt om att mitt liv är över troligen väldigt snart, men han har kommit till insikten att det är betydligt värre att vara 50 år och leva för en massa ytlighet, som han säger, kvinnor, vin och sång och sådär. Och så säger 24-åringen som är döende i cancer att det allra värsta är nog att inte få visa kärlek, att inte få ge vidare av den där kärleken som vi alla har inom oss till andra människor, att inte få älska. Och den här unge mannen tycker att jag har fått det i mitt liv, och därför så är inte det värsta nu att min tid på jorden är slut. Och det där kan ju ingen annan säga till en människa, men det var hans eget vittnesbörd. Och då det gäller 45- och 70-åringen, ja, men jag tror vi får ha en liten cliffhanger om det, för de berättelserna är väldigt speciella. Okay. Och de kräver sin lilla tid, så ska vi inte säga det. Att läs om 45- och 70-åringen, kära vänner. Okej, okay. Då lägger vi det som en liten cliffhanger. Mm, tycker vi gör det. Ja, det är bra. Jag får läsa, eller om du vill, vill du läsa själv, eller tycker du att jag... Vilket vill du? Jag skulle bara vilja fånga det här med kretsloppet innan vi får lyssna på en till sång. Ja, men jag kan läsa om du vill. Ja. Var någonstans? Det är från sidan 96, om de fyra årstiderna. Bara för att vi fångar in det med livscykeln. Mm. För det är en så viktig grundton genom hela boken. Just det. Påskens budskap handlar om något större än förlåtelse. Budskapet är att tiden... och därmed universum har en riktning. Tänk dig att du, nu kommer pinnen här då, Britta. Mm. Tänk dig att du kastar en pinne i havet. Och så ser du hur vågorna sakta gungar tillbaka pinnen in till stranden.
För en otålig åskådare kan det se ut som om pinnen knappt alls rör sig utan bara stiger och faller på cykliska vågor. Men i själva verket forslar vågenergin en liten mängd vatten framåt i varje slag, vilket så småningom för pinnen tillbaka mot land. Kanske kan man tänka så om våra liv. I våra liv finns återkommande kretslopp som går runt, runt. Precis som de fyra årstiderna går vi som människor runt i relation med Gud och människor från höst till vår, från död till liv, som i ett kretslopp. Och det kan verka som om det är en cirkel som bara går runt, runt. Men under dessa kretslopp rör sig en ström med en riktning. Kanske kan vi då se på tidens gång, ja, inte som en cirkel utan snarare som ett hjul som rullar oss till vår skapare. Om tidens gång är som ett hjul som rullar mot sin skapare, får varje ögonblick, varje dag, varje år en djup mening, framgångar och motgångar, nederlag och dröjsmål, toppar och dalar. Ja, allt kan föra oss i relation till Gud. Dagarna som går är inte ett kretslopp av samma. Jesus Kristus har riktat in historien mot ett nytt mål som är relation med Gud, människor och oss själva. Därför är ingen kärlekshandling förgäves. Tack. Nu ska vi få lyssna till en sång som är skriven av Per och Malin Bokvist, som är inspirerad från boken. Den heter Värme genom hösten. Kommer infon om kollekten i den här, eller tar vi det? Den tar vi sen, ja, till nästa. Sen. Men vi får vi ett årstidstema nu. Yes, nu kommer hösten. Varsågoda. Bye.
Nu snart så kommer det ett litet swish-nummer på din skärm. Det här gör ju vi i samarbete med Betlehemskyrkan. Så vill du vara med och ge ett bidrag till det arbetet som pågår ständigt här, så tackar vi för det. Då kan du swisha din gåva. Och under tiden så ska vi få lyssna till Led milda ljus. Och sen kommer vi in i den avslutande delen där Robert ska få berätta om en resa till London och en rosenbuske, och så hoppas jag på en slutsång efter det. Men nu kommer Led milda ljus. Tack för den gåva du kan ge om du kan det. Tack att du hänger kvar. Din kraft och bar och framgent bära skall, om du blott styr hem över hed och stup och forsars fall tills natten flyr och dina led i morgonsky som för en gång det låg i barnets syn. Tack för din gåva. Den här boken kan man få tag i på den lokala bokhandeln via Libris eller ett klick bort förstås i datorn också. Men har du möjlighet så stöd den lokala bokhandeln. Och så kan du titta på Betlehemskyrkans hemsida om du är intresserad av att vara med i en bokcirkel. Vi har ju försökt gjort lite smakprov in i boken, Robert. Och nu kommer den avslutande delen innan vi förhoppningsvis får en
en sång till och den vackra musiken. Och det är bilden av rosenbusken som jag tycker är väldigt viktig. Säg något om den. Ja, alltså jag var i en process att lämna en årstid i livet bakom mig för att kunna gå in i en ny för ett antal år sedan. Och då hände det sig att jag och några kollegor skulle till Chicago av alla ställen och en London, ledarkonferens. Så ja, Chicago var det. Ja, Chicago var det, så det var bättre upp. Det var en psykolog där som heter Henry Cloud som föreläste över ett märkligt ämne. Nödvändiga avslut var temat. Och hans inledning var så där, typisk amerikansk retorisk figur. Han sa så här: om något positivt ska kunna hända imorgon behöver några saker som pågår idag avslutas. Det var ju lite komisk start, men jag kände att det där gäller mig. Det här är ju någonting som jag lever i just nu. Och så kom den utmanande frågan: vad finns i ditt liv idag som inte är i linje med hur din morgondag ser ut? Mm. Väldigt bra fråga. Och så pratade han om några människoöden i Bibeln och menar att så här fungerar det för Bibelns personligheter. Att Gud leder människor ut ur en årstid och in i en annan och så. Och vid varje övergång så behöver de här då nödvändiga avsluten ske. Får jag bara fråga då när du berättade om det. Mm. Visste du direkt, du behöver inte säga vad, men visste du vad det var? Ja. Så, ja, bra. Fortsätt. Men det tänker jag inte säga. Nej, du behöver inte. Men det är så intressant det där. Alltså när vi är med om en sån sak, plötsligt överraskande, så vet vi ofta vad det är som behöver avslutas. Ja. Och gå in. Vi är i en process och så helt plötsligt står det klart. Och det här var ett sånt ögonblick för mig. Jag håller med dig helt om det. Insikten kommer sådär. Och det kan vara ett möte med en vän eller en sång på radion eller Henry Cloud som ger det här. Ja. Och det jag ger i boken då är lite out of character kan man säga för vad jag. Mm. För jag skriver ju då om rosenbuskar och det vet alla som känner mig att jag kan ingenting om, om rosenbuskar. Men det han gjorde i alla fall, denne psykolog, var att han beskrev tre olika sorters nödvändiga avslut genom att likna då de här avsluten vid rosenbuskar som behöver beskäras. Och så sa han att vackra rosenbuskar har minsann det gemensamt att de behöver beskäras för att kunna bli så vackra som de ska bli. Och så det intressanta här då, som motsvarar ett människoliv, tänker jag, är att en rosenbuske producerar mer knoppar än vad busken kan ge liv till. Mm. Så att det finns alltid mer knoppar än vad busken har förmåga att ge liv till. Så rosenbusken klarar inte att ge näring åt alla knoppar så att de blommar ut. Det lärde jag mig då för det första. Några knoppar måste alltså beskäras. Och det är då trädgårdsmästarens jobb att avgöra vilka knoppar som får vara kvar och vilka som behöver tas bort. Och så kan busken då omfördela sina resurser till de knoppar som har så att säga de största möjligheterna till att mogna och så. Och jag tror det är lite så med oss. Får jag säga lite till? Mm. Ja. För det är inte bara så att rosenbusken blommar i en väldig kraft. Några grenar är sjuka eller skadade, kommer inte klara sig. Och en trädgårdsmästare ger dem näring, tar hand om dem under en period. Men till sist måste han avgöra vilka som faktiskt inte kommer bli friska. Och när de sjuka då, eller skadade grenarna har avlägsnats, får busken mer näring till de friska grenarna. Och så för det tredje, det finns grenar och knoppar som bara är döda och tar plats. Och då kan ju inte de friska grenarna växa som de ska, utan då måste de liksom växa runt de döda grenarna och så. Så därför behöver också de döda grenarna skäras bort för att det här med växtkraft ska kunna växa fritt och vackert och så. Och då är ju själva poängen med den här bilden som blev så självklar in i mitt liv att vi behöver vara lika omsorgsfulla om våra liv som trädgårdsmästaren är om sin rosenbuske. Om inte mer, alltså att vi visar omsorg om oss själva. Så att vi aldrig låter saker som vi till exempel äger börja äga oss eller så att vi inte håller fast vid destruktiva relationer som skadar eller sammanhang som är på väg att förgöra oss. Så att vi visar omsorg om oss själva. Och det gäller ju också när vissa saker i livet faktiskt har dött bort. För det är så det vackra i livet kan växa. Det kan också gälla livsmönster, kontrollbehov, själviskhet. Att aktivt göra ett avslut
så att något nytt vackert kan växa fram. Och det här tänker jag igen är en process Gud hjälper oss med. Jag skriver mycket mer om det, men jag stannar nog där. Jag hoppas ni har en sång till på gång. Nu blir ni så där överraskade att jag vill ha en till sång. Men sången är Lev så, och medan du gör det ordning för det, så tänker jag att jag kommer tillbaka till det vi började efter den här berättelsen. Och det är ju den Wahlqvist-dikten som vi landar i. Och då har vi gjort en cirkelrörelse i den här boken. Åtminstone har vi tyckt det. Genom det som är bokens stora tema. Leva och eller överleva om konsten att släppa taget. Så ska vi få lyssna till en sång. Och jag säger redan nu jättetack till Stråkkvartetten och Morfia. Det är fantastiskt att få vara med när ni musicerar. Och till Robert Eriksson, författaren till boken. Så här skriver Gunnel Wahlqvist. Släpp taget, lossa greppet, våga befrielsen i icke-vilja. Våga ta emot din fattigdom, vila äntligen, fri att avstå. Lev så. Söker orden för att röra vid ett hjärta med svarta streck på vita papper blir så svarta. Älskar dig i bläckets gråhet faller ljudlöst, för att själva kräver hjärta läppars närhet. Na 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 na. Söker språket för att vandra dina skogar, dina nätter ska bära frukt av mina dagar. Trösterik ska orden andas i dina tankar. För att leva kräver tanken dina drömmar. Som stjärnor på himmelen för ingen skull punktera natten. Lev för den vilda vind, för leken skull över vida vatten. Som en blomma söker ljus, lik poeten söker. Lev så, lev så. Lik den blomma söker ljus, lik poeten söker. Lev så. Ska minnas mina kyssar, lika varma, lika lena ska de smeka. Älskar dig natten viskar, sakta bleknar. Söker orden som för evigt bär min sanning, likt stjärnor i himmelen för ingen skull punkterar natten. Lev som den vilda vind, för leken skull över vida vatten. Likt en blomma söker ljus, lik poeten söker. Lev så, lev så. Som en äng i sommarskrud, likt en
Nilsson.